All right, hörni. Innan videon börjar så behöver jag och min brorsa lite hjälp av er alltså. Vi har ju Bostad som ni vet och vi håller på att släppa ett av de största droppen någonsin till Bostad. Men vi behöver välja ut modeller. Så att vi har, jag tror 8 stycken olika modeller ni kan välja ifrån. Så att ni behöver gå in på Instagram på Bostad-kontot. Det kommer länka ner i beskrivningen. Eller så söker ni Bostad på Instagram. Ni ser hur stavas uppe. Och så får ni kommentera på senaste inlägget. Så ni kommer hitta det. Senaste inlägget, gå in där. Som ni ser, 8 stycken olika att välja ifrån. Droppa en kommentar med vilka som är era favoriter. 3 stycken går vidare. Så att, som sagt, Bostad på Instagram. Vi behöver er hjälp alltså. Det är bara att gå in och lämna en kommentar. Så ni kommer få se de 3 framöver en hel del. Alltså. Så att, jag tror det kommer bli grymt. Hallå hörni, alltid fett fint med er. Med mig är det riktigt bra alltså. Och idag är vi tillbaka här i Dakrutu. Och det är speciell dag idag alltså. Jag har inte kollat, jag vet inte. Men jag är 99,9% säker på att vi har Bugatti Magman alltså. Bugatti Divon. I förra videon så körde vi i tisdags kväll alltså. Nu är det helg när jag spelar in där. Men vi körde i tisdags kväll i alla fall. Och då låg vi rank 1248 tror jag. Så att vi låg rätt bra till och jag tror på oss alltså, jag tror på oss. Okej, vi är inne i Dakrutu alltså. Låt oss gå ut härifrån och så drar vi iväg till Summit HQ. Alltså jag är så taggad. Jag målade om vår Maserati förresten. Jag körde den till, vad säger jag om sidan här? Jag körde den helt gul alltså. Jag vet inte, nu är neonet på så att säga, neonet ska av. Men jag tycker den är snygg i gult alltså. Den passade riktigt bra i... Alltså bara såhär nice, clean, gul liksom. Det är så fett. Det är så nice att köra lite Dakrutu också. Så det är soft att göra det. Vi får se hur länge vi håller igång där. Jag har några planer till för oss. Men jag gillar det. Och alltså såhär, Magman mina vänner. Magman. Jag är så taggad. Kan vi snabbt travla bort dit alltså. Så legendarisk bil. Och på tal om något legendariskt alltså. Jag vet inte, det är helt sjukt. Men jag ska berätta strax. Okej, låt oss se. Har vi... Det måste stå platen. Det kan inte stå guld. Det finns ingen chans i världen att vi har guld. Alltså. Vi måste absolut... Ja, vi har platen. Vi har Magman alltså. Okej, vi har Magman. Det där är vackert. Jag trodde inte de skulle komma. Jag trodde inte de skulle ta tillbaka Magman alltså. 3 år. Legit. Oj, vi blev knappt deknuffade någonting. 1325 kom vi på. Det där är grymt alltså. Det är jag fett nöjd med. För vi låg typ 1200 när vi senast körde. Så att vi ligger... Ja, vad bra alltså. Riktigt, riktigt gött. Men... Okej, okay. Jag fick ett DM. Jag snackade med en kille på Instagram, på DM där rätt länge. Kiwi heter han, Kiwi. Och han skickade in en bild. Okej, okay. Han är rätt duktig på Crew 2. Han så här, ibland skickar han så här, tagit så här bra rekord och grejer. Han skickade i alla fall in en bild. Han kom, jag skojar inte, nummer 1 på summiten. Nummer 1. Alltså han kom 1. Alltså inte 2, inte topp 10, utan 1. Alltså legit 1 på inte vilken summit som helst. Inte någon sån här sleten summit som, men typ ett reward som ingen bryr sig om. Utan på Magma-summiten. Alltså på Magma-summiten, fattar du? Alltså jag skulle nog säga att så här, den svåraste bilen summiten. Alltså det finns ju ingen bil som är fetare än Magma. Det gör inte det i Crew 2. Det är den fetaste bilen i Crew 2. Och man kommer 1 på den summiten. Det är helt sjukt för att vara ärlig. Alltså det är helt sjukt. Alltså det är cred till Kiwi alltså. Fett kul att vi har personer på kanalen som är så sjuka också, som är så grymma. Okej, 3-10 maj, då har vi Ferrari F12 TDF. Jag känner igen den, jag tror att vi har den. Jag vet inte om den är så jättespeciell, den bilen. Ferrari F12 TDF, kan vi kolla för vi har den? Jag vill bara göra det snabbt innan vi hoppar in och kör. Jo, vi har för alla 16 Ferraris. Har vi kört den någonting? Är det här den eller? 812 Superfast, här är den va? Nej, F12 Bernetta, F12 TDF. Just det, det är den här bilen. Ja, det är någon summitbil, ja. Så är det. En gammal summitbil. Just det. Okej, Bugatti. Låt oss hämta den. Alltså, Cento Dice, Chiron, Carbon Edition, Emerald. Alltså, det här är ändå sjukt. Det här måste vi fixa. Vi har ju heliga trion i Bugattis. Vi har först Divon, standard Divon. Sen har vi Emerald Stormen och Magman. Jag vet inte hur många i Crew 2 som har alla 3, men det är nog inte många. Alltså. Det är nog inte... Vad sjukt! Det står ode på den. Jag blir så glad alltså. Wow. Kan man välja den här från bilhandeln tror vi? Visst borde vi kunna göra det. Det kan vi göra. För jag kommer ihåg alltså så många gånger vi varit här inne och kollat på Magman. Speciellt när vi letade alla, när vi jagade alla bilar i spelet. För då var det så här. Då var man inne här och kollade. Och man bara, åh vad cool den är. Och man bara, wow, någon gång. Nu står det ode på den. Vad nice det där är. Alltså B-Drive.
Jag dör. Ja. Det känns nice. Det känns nice. Det här är riktigt flexbil. Det är väl det alltså. Den här bilen är typ också en av anledningarna till att jag började spela Crew 2. Alltså när jag såg den, jag bara, den här, alltså Bugatti Divo, den fanns inte i Forza på den tiden. Den fanns typ inte i några spel. Det var såhär Crew 2 den fanns i. Och den var inte såhär normal Bugatti Divo, utan någon såhär Magma Edition som var typ snabbaste bilen i spelet. Och jag önskar att vi hade haft den här när vi körde som mest med New York Racet. För den här är ju den som var världsrekordbil på New York Racet. Nu tror jag att det finns snabbare bilar på Racet, men den här har varit liksom såhär världsrekordbilen. Vad sjuk den är. Wow, gud. Nej, vad nice alltså. Nej, don't let your dreams be dreams, alltså det efter 3 år, det tog så lång tid, men vi har den mina vänner, vi har den alltså. Okej, låt oss checka vårt garage då, vi går ner här då, och så kollar vi, låt oss kolla, vart har vi, ja här ska vi ha trion eller hur? Visst vill man ha den på de här pallplatserna här? Okej, så att vi kör vanliga divon i mitten, visst blir det fetast va? Jag tror det är standard divon i mitten alltså, och sen så kör vi... Ja, oh, vi kör Emerald Stormen och den andra. Då är vi hemma. Magma, Emerald Stormen och sen vanliga standard divorna. Alltså, då har vi trion. Då har vi trion. Okej, vad sjukt det där ser ut alltså. Det här ser ut som så här level 5. Ni vet de här clickbait thumbnails på YouTube för typ så här mobilspel. Så här, level 1, level 100. Och så är det så här värsta skillnaden. Det här är ju sånt. Så här, level 100 i Crew 2 så har man så här de här bilarna. Visst är det den viben alltså? Vad nice det här ser ut. Vad sjukt. Alltså de här däcken, jag frågar mig inte varför de här mackorna på den här bilen, men det var typ soft. Så här offroad, bankrona känslan. Vi har Magma, vi har ju ingen mods till den, eller hur? Har vi nej, vi kan inte göra någonting. Det är livery man kan ändra. Vad finns det för livery? Oj! Det ser inte ut som Magma längre. Vad är det här? I franska flaggan eller? Oj, den är typ rätt nice. Här är svart. Vi har... Jag har ju typ aldrig sett en Magma i spelet, så det är typ en av de första vi ser, alltså så här som de kör. Oj, vad nice. Asimov. Från... Det är CSGO, eller hur? Det är väl typ nice. 366 download count, alltså. Visst är det Asimov-skinnet? Vad soft det där var, alltså. Okej. Och sen här är någon... Alltså, jag tror vi kommer låta den vara stock för att den ser typ fetast ut standard. Men här är en liten björn som bara langar boxen. Okej, nej, vi låter den vara stock. Den är feta så. Men på med maxade performance-delar alltså. Och sen resten låter vi vara. Okej, jag känner att vi kör de här däcken på den här bilden då. Det passar med de här riktigt så här slicksen liksom. Men jag vet inte, alltså så Emerald Stormen, jag gillar den ändå. Den är inte riktigt lika fet. Jag vet inte ifall det är... Alltså så här, hade den varit snyggare i vitt? Är det det? Här är den grön. Hur ser den ut i vitt då? Ja men kanske, vi målar om den vitt så får den vara vit så kör vi andra. Här är en så här fejdad liksom. Ja, nu sitter fejdad. Här är en hel, jag kör helt vita utan glans. Jag vet inte. Alltså för det är ändå, men jag tycker den är snyggare i orange. Alltså så här, Emerald Stormen är inte fel, eller ful. Men den är fet, alltså Magman är fetare, visst är den det. Och sen vanliga divon är nice, men den känns så här pay to win. Det känns som så här mammas kreditkort man har tagit det liksom. För de här är ändå man utfunnit att kämpa för. Jag kommer nog kämpa för Emerald Stormen liksom. Det är ju svettigt. Så att det är, ja, det var nice. Okej, så att vi har i alla fall vår heliga trio alltså. Det vi ska göra nu dock, vi ska fixa upp vår Evolution. Och jag vet inte, antingen så kör man ju rally... Ska vi köra båda eller? Visst gör vi det? Okej, vi kör rallykit på den här. För det som missade förra videon så köpte vi den här. Den är ny i spelet och... Men det är väl liksom en av de nya liksom Elite Bundle-bilarna. Så att okej, vi kör rally-version först då. Då kör vi så här och så Visual Parts. Ja, den är väl snygg. Då kör vi den, 7000. Och sen Front Bumper, rally-delar. Rally-rally-grejer. Ja, men det där skulle kunna köra, det känns rally. Eller, nej, lite för street va? Okej, ska vi köra den här då med så här covers för lamporna. Det känns rally, eller hur? Och sen så kör vi Front Fender. Nej, inga bodykit, alltså det blir för... Har vi några konstiga fälgar? Ja, men typ kör på såna här fälgar. Typ så här grått. Ni fattar sig lite rally-vibe. Så. Och sen har vi calipers. Syns ändå inte speglar. Kör vi stock då så att de är blåa. Sen har vi skirts. Nej, inga sidor. Jo, här. Vi ska stänkskydd. Okej, stänkskydden fixa. Vad nice det här blir. Fenders, ingen widebody. Nej, för att det är rally-version. Rear wing, 7 stycken finns. Ja, gärna sån här. Ingen för stor vinge. Ja. Den här vill man ju ha, men jag vet inte att det ska vara kolfiber. Finns det ingen vanlig? Nej, det gör inte det. Okej, så att den här hade varit drömmen om det inte var kolfiber baklucka. För det ser konstigt ut när halva bilen är kolfiber sådär. I alla fall om vi ska ha den färgen vi har. Det här... Nej, låt den vara stock då, eller hur? Och sen rear bumper, 15 stycken. Alltså vad nice den här bilen är. Okej, gärna...
omoddat liksom. Ja, då kör vi den här då, eller hur? Det där är ändå ett moddat, men den med standardlampor. Ja, okej, nu borde vi vara hemma, eller hur? Interior color låter vi vara. Ja, alltså fälgarna dock. Fälgarna fixar vi. Jag ska bara testa en grej på Bugatti snabbt. Alltså, när jag kollade däck till vår Evo så såg jag det här däcket. Vart har vi den? Här. Oj. Alltså, inte snyggt men inte hemskt. Alltså, det hade ju kunnat vara värre. Det ser inte bra ut, men det ser inte... Alltså, det är inte vidrigt liksom. Det här med... Jag vet inte, det typ passade. Det är inte snyggt. Alltså, vi ska inte. Men om man hade... Om man hade... I don't know. Jag vet inte. Alltså, så här, det är så sjuka däck, men de typ funkar ändå. Nej, det är helt fult. Oj, vi har förstört stackars bilen. Okej, blunda, titta bort. Vi har i alla fall vår Evo här då. Den är... Jag tror att den är klar. Jag satte på inte de sjukaste däcken, men ändå ett par så här rallydäck. På silvriga fälgar, det gick inte att ha vita fälgar, annars hade jag kört vita. Och så har vi... Ja, men ändå så här, den är ändå moddad, men den är inte förstörd, skulle jag inte säga. Jag har ändå försökt modda så mycket rally jag kan. Nej, det här blev bra ju. Okej, det här blev bra. Så för det vi ska göra sen är att vi ska göra ett streetbil. Så att nu är det rallyversionen av bilen. Kolla, jag har tagit till och med Nitro som är så här, som kändes lite... Hej, Nitro var ju bra val. Det kändes lite rally alltså. Nej, jag gillar det här. Det blev typ asbra. Jag vill ha typ två såna bilar, helt ärligt. Man vill ha en sån här som är vanlig och sen så en som är... Eller en som är rally och en som är street. Jag vill inte välja bort det. Alltså, det här blir asnice. Det här blir ju grymt. Nej, den är så fet ju. Den är så fet. Okej, ja. Nej, tyvärr alltså. Vi kör... Jag gillar det. Jag vill typ inte göra om det till streetbil alltså. För den är så... den är så grym så här ju. Skojar du? Nej, den är så bra som den är. Skön att vara att köra också, säger jag, medan jag kör rätt in i vägg. Men den här är det här är en bra bil alltså. Elitvandern är utan nu i spelet. Det är ju 20 dagar till. Den kommer finnas kvar sen också. Men det är ju megapris man får den till nu. Nej... Är den här var bra alltså. Jag är fett glad. Jag hoppas det här funkar. Det ska göra det för att det är street race. Det är ett race som jag aldrig kört förut. One race, no rules. Jag tror att det är från Into the Storm. Eller hur? För vi körde Into the... Nej, det var Into the Storm vi körde. Engines running. Okej. Just det, är den här. Men det var Into the Blizzard som var den som vi inte har kört, va? Eller hur? Är det här den som är Forza Horizon-uppdateringen som hade så här flaggorna som ser ut som Forza, va? Det kan vara den, eller hur? Jag tror att det är den uppdateringen, va? Jag känner igen det här, då. Ja, det här är Forza Horizon-uppdateringen. Ni ser den som har så här sjuka... För jag ville ha någon så här rally-offroad-race, liksom. Men problemet med den här bilen, det är en street-race-bil. Det är inte en offroad, det är ingen rally, det är ingen rally-cross, utan det är street-race. Lite synd. Jag hade gärna sett den här bilen som rally-cross istället. Det hade gjort mitt liv, för det finns... Det finns inte jättemånga nice rallycross-bilar och den här hade varit perfekt. Nu finns ju Fredrik Ivo som är rallycross, men den är det ju gamla Ivo. Jag hade mycket hellre haft den här alltså. Och den Ivo har ju varit liksom typ den bästa rallycross-bilen i spelet, så att... Det hade varit nice att ha det här i rallycross, det är skitfet ju. Eller för att släppa en rallycross-version av den också liksom. Okej, okay, let's go. För det har varit mitt problem ofta när jag kört så här rallycross-event och rallybilar. Att det finns alltså, vissa bilar i Crew 2 i rally, alltså man önskar att det fanns mer liksom, den känslan. För så street race finns det 1 miljon bilar att välja på, men just när det är rallycross så är det inte allt för många. Så det är för en grej som talar för det för att göra om det här till en riktig street race moddad tunerbil är att det är en street race bil klassen liksom. För det är nice, den passar fett bra i rally viben nu, men det är inte helt hundra. Jag såg också jättemånga som jag tror jag pratade lite om det, men Ubisoft har fått feedback från senaste beta eller så här, senaste playtestet på Crew 3, alltså Motorfest. Och de sa att det är någonting att jobba på, typ så här offroad handling alltså. Så att det talar ju för att det kommer vara mycket offroad i Motorfest, och det känns nice alltså. Jag hoppas det. Jag tror det kan bli riktigt bra. Och de gjorde också det idag. De släppte lite bilder från Test Drive Solar Crown. Så att vi kommer få lite, eller vi har fått 4 bilder vi fått på Test Drive Solar Crown. Och vi kommer få mer sen säkert, men för som inte vet, det är också ett spel som alltså så här skaparna från, alltså den spelstudion som jag skapade liksom, många som jobbar på Crew 2 har förut jobbat på Test Drive. Så att det är lite så här syskonspel som man skulle kunna säga på sätt och vis. Så att om man gillar Crew så kommer man säkert gilla Test Drive. Så jag tror det kan bli riktigt, riktigt bra där faktiskt. Men vi får se. Problemet är att de inte visar någon gameplay än på spelet, de visar 4 bilder nu.
Alltså hur långt bort är de? För om jag får gissa helt fritt med Crew Motorfest, det verkar som sagt att det kommer släppas i år. Jag tror inte på några förseningar, men jag har inte kört betan, jag har inte sett så mycket från betan eller från Insider-programmet. Och det är många som frågar bara, hallå, kan inte du se till att fixa access till spelet? Men jag tror inte jag vill det. För det jag känner när vi spelar, för det går, alltså det är vissa som beta-testar liksom Crew Motorfest just nu. Och en del av mig säger bara så här, det är allt det vi gör, det enda vi gör är bara att spela Crew Motorfest. Men den andra delen av mig är så här, men det kommer inte göras nice. För när jag spelar, alltså när vi har sett dem och spela spelet, då vill jag liksom att så här, det är feeling, ni vet. Det är så här, okej, nu är spelet ute, nu sätter vi oss och kör det, nu är det största viben någonsin liksom. Det ska inte bara vara så här, jag har spelat 25 timmar men jag har inte filmat någonting, jag har inte pratat med någon om det för att så här, jag får det inte. Det känns inte nice. Jag vill ju ha det här, jag vill ju kunna snacka med de som spelar liksom, så att det är den här viben, den känslan och community feelingen. För ifall det bara är så här, man sitter och spelar, jag får inte visa något material, jag får inte filma in, jag får inte prata om det, jag får inte visa några bilder, jag får inte säga så mycket. Det hade inte varit så kul alltså. För då är det så här, då får jag uppleva allting asnice, men sen typ när vi väl spelar in videos på riktigt, jag får ladda upp det, då är det så här, just det, den här delen, men det här racet jag kört, det här är den gjort. Man tappar så mycket känsla då alltså. Okej, så att så här hade vi i alla fall Rally Evon. Jag tycker den är 8 av 10. Hade den varit offroad-klass eller typ så här rallycross-klass, hade man perfekt. Och sen hade man kunnat göra om, typ den andra vingen hade varit, alltså jag gillar den här vingen för sig, men det hade varit kul med andra vingen och lite fler detaljer, men inte i kolfiber. Det hade varit fett alltså. Så att jag gillar den här, stark 8 av 10. Vi får se hur det blir med Street Race-versionen med så här neon och allting alltså. Det kan bli lite spännande. Jag vet inte hur vi ska göra för att få till den sen. Alltså, den är skitsnygg så här ju. Jag vet inte, jag gillar den alltså. Det känns inget bra att modda om den, helt ärligt. Jag vet inte hur vi ska göra för att få till en nice livery. Jag tänker, livery, största vingen, neon, sjuka fälgar, allt sånt ska ju på nu alltså. Men, den är svinsnygg nu ju. Visual parts då, kör vi samma motorhuvud? Nej, vi kör nog den här istället. Den var lite mer... Men mer vet vad den är liksom. Och sen här då. Vi kör gärna med rods. Det vore nice. Så att jag röstar. Ja, men jag röstar den här. Fast inga liksom täckande för lamporna. Så där. Och sen front fender. Här kör vi widebody då. Inga kolfiber. Men vanligt widebody. Fälgar chillar vi lite med. Samma sak med det. Speglar. Kör de här asniga. Ser riktigt eftermarknad ut. Det gillar vi. Vi vill ha eftermarknadsgrejer liksom. Stora kjolar. Ja, kör de här då, så att det blir det. För det kommer passa bra till bodykittet. Rear fender, yes. Det här börjar likna något. 7 vingar. Vilken är det vi kör nu som... Jag vet inte. Kör vi typ den här, eller? Den här är blå på sidan. Den är inte så jättenäst. Men kör den svarta då. Den är lite... Inte toppen vinge, men den får funka. Och sen för bumper, jag tänker att vi tar den sjukaste. Exakt den här då. Med lampor som ser moddade ut. Ja, de här. Okej, det här är nice ju. Jag gillar det här redan. Insida... Gärna svart då. Kan jag göra... Nej, det kan vi inte. Kan man få... Ni ser, för jag försöker få bort... Jag vet inte. Det här är typ det mörkaste vi kan få. Ska vi köra så här då? Så, eller hur? För det blir mörkaste. Och sen Alcantara... Okej, så 2000 spänn. För annars hade vi den här blå insidan. Jag vill inte ha det. Det ser väldigt, 90-tals rally ut liksom. Däcken chillar ju lite mer då. Smokes, allt sånt där... Har vi... Ja, men då har vi gjort det då. Okej, låt oss se. Så att... Än så länge... Den ser fortfarande jätterallig ut. Den är... Oj, vad fet den här baken är. Det finns ju ingenting här som säger att det är street race liksom. Så vi behöver lösa det snabbt då. Här är det ju... Visst är det här den från Fast and Furious? Det är Tokyo Drift där. Hade det varit rött så hade det varit Tokyo Drift, eller hur? Okej, den är nice. Vi har också typ lite sån här... Vi har någon röd här. Vi har från Need for Speed Most Wanted. Den här är ju nice. Den gamla... Ja, den gamla Evo var det faktiskt. Den var riktigt snygg. Kolsvart här. Okej, låt oss kolla. Jag vet inte hur det ser ut. Jag bara gjort det snabbt. Vi får se. Jag tog bara en livery som fanns. Alltså, fortfarande mycket rally tycker jag. Jag tycker fortfarande för mycket rally. Det är någonting som gör att bilen känns för ett rally för mig. Den känns inte så street race än. Okej, jag tror det är Vanity för att jobba med nu. För vi har gjort alla utseende mods som vi kan. Så att det är väl typ däck vi får jobba med. Alltså någonting som... Alltså inte för sjukt, men ändå så här street race vibe liksom. De här däcken var ju typ nice. Så lite, det var lite Need for Speed-känsla på de här. Visst var det typ NFS Unbound vibe? Annars... Något sånt där. Det ska inte vara någon så här clown-däck. Det ska inte vara någon så här UFO-däck. Inget sånt här. Par stammar. Det var nice ändå. Inget sånt, utan typ mer åt det här hållet i så fall. Mer bara race-känsla.
De här då? Jag vet inte. De är typ så här silvriga neon Pulse Performance Aero Tire. Eller de här? Ja, men kanske. De var lite för tjocka. Annars så gillade de. Eller för att hitta tjockare däck. Hur de här rör de på sig? Anniversary Tire. De är typ coola. Med ett par lila här. Alltså jag tänker någonting åt det hållet. Det ska vara så här. De ska sticka ut. Ni fattar. De får inte vara för mesiga. De här då? De här var ju typ nice. De ser lite såhär future ut. De är ju såhär blåa och grejer. För de här är ju för sjuka. De här är ju Tron-däcken. Ska vi köra de här så länge då? Engineer tire. Okej, kör dem. Rök är viktigt. Här behöver vara någonting som är blå blixtar. Det känns ju bra. Eller den här då, Space Odyssey. Jag har inte testat den. Vi får se den där. Nitro. Typ den här Forsberg Racing Nitro. Skulle kunna funka. Alltså såhär, för vi har något färgglatt. Eller Stuntman Nitro. Eller den här då. Purple Smoky. Kör den. Neon. Kör vi basic typ blått? Eller kör vi... Ja, men kanske mer så här då. Eller hur? Mer maxat. Mer maxat. Jag röstar på den. Eller den här. Den passar bättre. Cyan Sideblade. Den passade jättebra. Kör den så länge. Får inte ett bättre. Anna... Oj! Är det här en ny neon eller? Den har inte jag sett för. Den här var skitnice. Kör den. Jag har inte sett den förut. De är jättenice. Eller kör vi den här neonen? Jag tror vi kör den här neonen för att den passar bilen mer. Ja, vi gör det. Även fast vi har den här primary underglow sen. Den måste vi testa på någon annan bil för den var assoft. Svarta rutor om vi inte kör typ så här mörk... Lila? Eller? Eller såna här? Vi kör de här då. Så här, vi går all in här. Det ska vara vår street race bil. Den känns liksom. Det ska vara tuner. Det ska inte vara något annat. Okej. Okay. Låt oss se. Är det här bättre än rallybilen? Jag vet inte. I don't know. Alltså, hur det... Oj, kolla lamporna. Oj, de är asnice, baklamporna, bromsljusen. Wow! Okej, förlåt, jag tror det var... Alltså, jag älskar Crew 2. Tänk att man kan göra sådana bilar i spelet. Alltså, tänk att du kan det här, det vi ser här är liksom... Ser ni det här jag ser? Det ser så sjukt ut ju. Kan jag en gång till. Här, kolla röken. Och så nitron. Alltså det ser helt sjukt ut. Jag vet inte, vad tycker du mest om? Tycker du mest om rallybilen? Tycker du mest om den här? Jag säger ingenting. Jag gav den förra, gav jag 8 av 10. Ni får droppa en kommentar. Tycker ni mer om rallybilen? Eller gillar ni mer den här looken? Alltså, det började, det skulle ju vara streetbil. Men jag tror, hade ju kunnat sänka den och... den blev en... Det här är inte riktigt street, det här ser ju ut som bara... Alltså jag vet inte. Jag vet inte, det här ser ut som Crew 2. Det är det här liveryn säger och det här påminner mig om alltså. Det är inte så jättemycket street, men jag gillar den ändå. Det är så här, vilket annat spel kan du göra så här i? Alltså legit, vilket annat spel? Och just det sjuka är, alltså de värdet items som finns i spelet nu. Jag kommer ihåg i början, då var det så här green, alltså den här gröna blixtarna och sånt. Det var det absolut coolaste som fanns. Men nu har de släppt så himla mycket så att nu går det helt plötsligt så här färgmatcha och koda och liksom så här, alltså. Jag tog ju bara de här lite snabbt och kollade på färgerna, men alla färger passar ihop. Alltså den lila rutan passar fett bra till HKS Liveryn. Neonet passar fett bra till fälgen och fälgarna passar fett bra till däckröken. Oj, fett snygg däckrök. Och det passar också sen i sin tur jättebra till nitron. Alltså färgmässigt så funkar allt. Allting är bra kombinerat alltså. Det kan inte säga någonting om vad ni tycker om det. Det är väl nästa grej, men... Ja, ni får droppa en kommentar. Vilken tycker ni mest om? Den här eller rallyversionen innan? Jag tycker det var fett kul. Jag tänker hur vi ska göra. Jag kom på en grej. Vi har ju det sjukaste Bugatti-garaget nu. Men vi kan göra det sjukare. För att vi har ju fler sällsynta Bugattis alltså. Så att jag tänker så här. Det finns en Bugatti som vi inte har för sig. Gold Edition Bugattin. Vanliga Bugatti Veyron fast Gold Edition. Den har vi inte då. Det är lite rest in peace. Men vi gör så här. Vi smockar in alla Bugattis vi har här i vårt garage. Ta alla sällsynta då. Har de tagit tillbaka Interception nu? Jag tror de har gjort det. Chiron Supersport 300. Den ska absolut vara i garaget. Åh, vad sjuk den är. Vi flyttar på den här. Den får vi har den där uppe istället. Så att sätta den som favorit så. Så där, nu är den favorit för... Då kommer den vara på övervåningen. Och så tar vi nästa Bugatti. Då blir det Chiron Supersport. Den... Ja, visst blir det svarta Bugattin, eller hur? Oh. Vi ska gå och kolla på alla Bugatti sen. Och sen så ska vi ha Deep Blue också. För den bilen är ju riktigt flex. Det är ju riktigt flex Bugatti, helt ärligt. Så den ska vi ha. Är vi redo då? Vårt sjukaste Bugatti-avsnitt någonsin. Alltså det här är... Hade vi visat det här för oss när vi började spela Da Crew 2, så jag hade inte trott mina ögon.
Men, eller om jag inte, alltså om jag inte hade haft The Crew 2 också, hade jag sett det här. Alltså jag hade köpt spelet med en gång. Jag skojar inte, jag hade köpt det med en gång. Jag hade inte ens tvekat en enda sekund. Om ni inte har Crew 2, kolla på den här videon. Alltså stäng ner videon och gå och köp det. Om ni inte har råd, alltså jag vet inte. Bara sälj en njure. Alltså få tag, för det, när det säljs på rea så kostar det inte jättemycket. Men håll utkik för när det är rea på det. Det är då det är fett värt att spela alltså. Eller köpa det, för då kostar det typ så här, ibland kostar det typ så här 100 spänn. Helt ärligt, typ så här 100-200 spänn. Så värt det. Men vi börjar här då. Bugatti Divo. Asfet Bugatti. Sen går vi vidare. Emerald Storm. Otrolig. Sällsynt Bugatti. Den har funnits i spelet en gång tror jag. Jag tror bara att det en gång har funnits. Jag gillar. Sen har vi... Okej, nu ska vi ska ta bort modsen. Den ska inte se ut så här sen. Men vi har Magman. Otrolig Bugatti. Enkligen. Efter 3 år alltså. Efter 3 år. Sen rör vi oss bort hit. Bugatti Chiron 500. Den här är 5 eller 300 heter den här spelet va? Eller hur? Men det är ju en bil som går 500 km i timmen i verkligheten alltså. Så att Supersport 300 plus, det är ju 300 miles per hour. Mind you not alltså. Så att den här bilen är ju helt sjuk i huvudet. Och ni ser hur lång den är. Jämfört med vanlig Chiron så är den superlång. Alltså den är jätte... Man ser typ hela panelen här bak. Den täcker vingen. Men man kan typ se vart den blivit förlängd här bak. Alltså det går typ en skåra som man kan se. Speciellt när det är bodykit. Otrolig bil, sjuk bil. Och sen här borta har vi svarta Bugattin, La Voiture Noir. Väldigt fin. Alltså väldigt lång också återigen, lång Bugatti. Men det är ju såhär, en special Bugatti. Så att det är ju en sån här one-off Bugatti. Kan vi tända lamporna? Ni ser, det är en konstverks Bugatti liksom. Och sen den här baken här, helt sjuk. Formen, den ser inte verklig ut. Den ser verkligen inte verklig ut. Och sen helt kolsvart. Jag tycker om den här, så de här lamporna fram. Alltså, det här... Vi kör inte den här bilen nog. Hur långt har vi kört den? Vi behöver ju, ifall det är någon Bugatti man ska köra nu för tiden så är den här. Alltså, den ser helt sjuk ut. 188 km, så att det är en bit, men inte långt nog. Och sen här har vi 300. Och sen här borta då, blue, Deep Blue alltså. Den här Bugatten gillar jag verkligen. Vi har kört en 163. Det var jättekort. Jag tror jag kanske gillade att vinna den. Och det kanske var det. Det här var typ första speciella Bugatten vi köpte. Men vi körde också mest vår vanliga Bugatti när vi hade den här. Så att så här, vanlig Bugatti är den bilen vi har kört mest i spelet typ ja. Så att jag gillar Deep Blue för att den är så sällsynt. Det är coolt med det knallblå temat. Och sen också så har vi Cento Dici som är osthyvel Bugattin. Det här skulle jag nog säga är... Oj, bytte bilen hela färgen fort jag trycker... Så fort jag tänder lampor på bilen så byter den färg. Ser ni vad konstigt? Men det här skulle jag nog säga är den fulaste Bugattin i garaget, eller hur? Jag vet inte. Vad tycker ni? Baken på den är rätt cool. Men jag tycker nog att det är den fulaste Bugatten i garaget. Av alla vi har så är den fulaste. Tyvärr alltså. Tyvärr. Och sen 4 sena borta. Jag kunde inte byta bort den. Jag skulle trycka och sätta in en Bugatti istället. Det känns fel alltså. Stackars. Stackars bil alltså. Så att den står kvar här. Men ja. Det är vårt ultimata Bugatti i garage. Jag vet inte. Det blir inte mycket bättre än så här. Det vi saknar då är guldiga Bugatti. Det ska jag säga. Och den har inte kommit tillbaka sen när vi spelade i början. Så att jag vet inte. Vart har vi guldiga... Guldiga Bugattin. Här då. Veyron Edition 1. Den racken. Hade varit nice. Någon gång hoppas jag att den också kommer tillbaka. Men det är typ den vi saknar. Annars har vi där Bugatti Skoda. Så. Mina vänner. Värdesack för att ni kollar på dagens video. Jag har haft det fett trevligt. Vi syns och hörs. Må bäst. Ta hand om er. Jävligt.